Vegetarianer och vegetarisk mat är på stark frammarsch. En av dem som satsat pengar i det här är världens rikaste man Bill Gates och hans Impossible Foods som tillsammans med Google Ventures tagit fram den här labbburgaren som ni ser här som ska både smaka, kännas och se ut som riktigt kött. Och i år landar försäljningen av köttliknande vegetariska alternativ på runt 4 miljarder dollar, en ökning med över 40% på 6 år enligt Reuters. Och även bolag inom köttindustrin hakar numera på. Tyson Foods, den största kycklingproducenten i USA, till exempel köpt in sig i Beyond Meat som också backas av Gates. Our mission being to as much as possible to replace the current system of meat production with something that's much better for the world. I think that we have to be thinking about solutions for the future, but mostly we make choices for the restaurant based on what's delicious. And I'm really impressed with the way that this burger tastes.